ny bensin i, och sen hade jag hackat så här, blivit sur, tänkte jag, så hade jag av lägre gas, lite högre än vad det nu. Fick jag igång från 7-8 drag kanske. Efter ändra gasen var det bara 2-3 drag, så började ändra. Kul, så jag klippade alla i traktorerna, tänkte jag. Då jag. Nu går jag inte på, nu går jag på låga varv, så har max här när jag klipper. Oj, man blir trött och bra. Jag ska klippa, hej då.